Nei, om jeg skulle foreslå fem bra saker for barn å gjøre på Skaftø, så... ja, det spørs jo helt hvor gamle de er. Jeg har barn i alle aldre selv, og de eldste klarer seg selv. De hittar på grejer selv. Men for de yngste så kan det være ok med noen ideer. For eksempel overtale pappa til å dra til Gullholmen og kjøpe glass. Lære noe. Skaftø er helt toppen for å lære noe, til eksempel lære å sykle eller lære å simme. Det er mange veier hvor det ikke er mye trafikk, og det finnes herlige vatten. Så jeg kan ikke tenke meg noe bedre sted hvis man er fem år og skal lære noe. Sen så vil jeg rekommendere alle en hengematte. Folk kjøper jo sånne stutsmatter over hele Sverige, men jeg tror på hengematten, fordi barnen, i hvert fall mine barn, har de gjør det til et sjørøverskjepp, og det finnes haier under, og de holder på hele dagen den hengematten, og når de ikke gjør det, så kan pappa få ligge der litt. Og ja, hva mer? På regnværsdager så er Skaftø exakt som alle andre steder. Da må man hitte på noe inne, eller man kan gå på bytur. Altså, da drar i hvert fall vi til Fiskebekk Kiel eller til Grunnsund, og plutselig så kjennes det som en sånn storstadsbesøk. Fordi man har vært så lenge på landet at Fiskebekk Kiel og Grunnsund er storstaden. Og så tykker jeg at Skaftø er et veldig bra sted å lære barn at det også må være mulig å ha tråkig. For vi overstimulerer våre barn i dag. De skal lære å ha tråkig, for når de har tråkig, så oppstår kreativiteten, og da hittar de på greier selv. Det tykker jeg er nesten det aller viktigste. Fem bra, kul, roliga saker att göra för barn på Skaftö. Ja, fem aktiviteter till exempelvis kan vara fiska krabbor på sommaren, vara här ute, och i och med att det är så pass mycket folk så är det liksom, det blir ett drag runt där man kan fiska krabbor och sånt liksom, och man kan hänga och träffa nya kompisar. Det finns väldigt mycket, alltså man kan spela fotboll, innebandy, ridning, ja. Mycket olika sporter. Man tar sig lite lyskyld där jag var liten, när jag så var jag där och dansade. Också roligt. Sen kan man självklart spela golf. det är mycket folk som hänger här ute på somrarna, och du träffar alltid nya vänner. Så att jag, ja, det finns mycket att göra. Du kan göra sommaraktiviteter, vara ute på havet. Ja, lekparker, det finns mycket helt enkelt, och det finns alltid folk du träffar där ute som kan bli dina nya vänner liksom. Så det skulle jag vilja säga, det finns mycket. Fem bra kul saker att titta på för barn på Skaftö. Ja, jag har ju växt upp här och som sagt och fått testa på det mesta här ute, och om jag ska ranka fem bra saker så handlar det mycket om sport, eftersom att jag är en sportfåne och jag tycker att idrott för mig så många bra saker, så att jag tycker att golfbanan ska man gärna testa. Komma hit och ja, testa, slå bollar, putta, chippa. Åka till Närby kan man göra utan att man är medlem någonstans. Så att, golf är en bra grej. Sen tycker jag även tennis sommartid är en kanonsak att hålla på med och också testa på om man inte har gjort det. Eller om man kan spela så tycker jag man ska göra det också. Sen har vi ju fotbollsplaner och idrottshall nere i Grunnsund där man kan hitta på roliga saker. Man kan hyra hallen, köra någon inomhussport, innebandy till exempel. Man kan spela fotboll på gräset utanför och ja, hitta på lite vad som helst egentligen. Och där tror jag bara fantasin sätter gränser. Sen tycker jag, och har jag själv gjort mycket, varit ute och fiskat. Det är väldigt nära till havet. Det omringar hela ön som sagt. Så att, har man en båt eller har man inte en båt så kan man fiska. Det kan stå
kasta kaspe eller fiska krabbor eller ut och fiska makrill, lite vad som helst. Tycker jag är ganska avkopplande och en bra sysselsättning. Sen har vi väldigt fina badplatser också. Fiskebäckskil, Stockevik, Rågårdsvik, Grundsund inte minst. Där det, om vädret tillåter och om värmen riktat hit så tycker jag att man ska passa på att ta tillvara på det och ta sig ett dopp eller två. Det finns även lite roliga hopptorn och så vidare. Så att ja, de fem grejerna kan man lätt sysselsätta sig med, tycker jag. Okej, fem bra saker som barn kan göra på Skafte då. På lördagar eller så är det söndagar, det kan man kolla upp. Då är det ponnyridning på ridhuset för alla barn. Och det är hela sommaren. Kostar 20 spänn att rida ponny. Jättemysigt för de som inte har gjort det tidigare. Man måste fiska krabbor förstås om man inte har gjort det. Det kan man göra i timmar. Då köper man ett litet krabbspö bara och så krossar man en mussla och sen så sätter man den i klädnypan och sen är det bara att dra upp dem och kasta i dem och dra upp dem. De åker hiss, krabborna här nere i hamnen hela somrarna. Så det måste man göra. Sen är jag ju ett stort fan av att hoppa på klippor. Alltså att bara den fantastiska strandpromenaden i Grundsund där man går på trädäcket och trätrapporna. Det är bara att klättra ner från de där trätrapporna och sen springa på klipporna istället. Och där i klipporna där hittar man alltid lite spännande saker som har flutit i land. Det finns skatter där att leta efter. Så det kan man göra, man kan vara skattletare. Och sen om man har möjlighet så är det speciellt i år, för havet kokar av makrill. Så ska man ge sig ut på havet och så ska man fiska makrill. Och har man ingen båt och har man ingen möjlighet så finns det säkert någon nere i hamnen som kan ta ut den. Det går att hyra såna turer också. Så det är ett ganska bra sätt för barn som kanske inte har fiskat tidigare att få upp fisk. Och makrillar är ju speciella också, för de fightas ju. Man fiskar ju inte makrill, man jagar ju makrill. Och det är väldigt, väldigt roligt. Och sen apropå havet så finns det ju seglarkurser också. För optimistjolle för barn. Och det ska man ju ta chansen att göra om man är här några veckor. Att sätta sina barn. Att bli vana vid havet och lära sig grunderna i segling. Och man kan inte ha iPads och iPhones och telefoner när man sitter i optimistjollen. Så det är helt perfekt. Så det är fem jättebra grejer man kan göra. Sen finns det 1000 till. Men de fem är bra.